det som man försöker se till eller bedöma är då hur ryttaren sitter mellan hinder. Ska gärna stå lite grann i lätt sits i landningar för att sen hitta balansen igen och jobba med sin häst med överlivet, som ju Douglas gör bra här. Ha blicken med sig, följa lite lagom, och även vill man gärna se stadiga fina händer, vilket gör att hästen trivs och kan utveckla sina språng på ett bra sätt. Och man bedömer såklart också skänkeläge och ekipagets samspellighet, som du sa. Tycker jag att Douglas skulle gå bra med den här podden som man sitter på första gången idag. Och där gick han i mål.